Välkomna till TV4-nyheterna live där det ska handla om rättegången kring mordet på Kim Wall. Den är nu avslutad, rättegången alltså i Köpenhamns byrätt. Peter Madsen avslutade det hela med att säga att han beklagar det som har inträffat. Dessutom fick vi höra försvaret plädera för sin sak innan dess. Vi ska gå över till vår reporter på plats, Therese Cedergren, med oss nu direkt ifrån Köpenhamn. Therese, vad har dina intryck varit här under sista dagen? Ja, mina intryck idag har ju varit att både försvaret och åklagaren står väldigt långt ifrån varandra här, måste jag säga. Samtidigt har vi då Peter Madsen som mitt i allt detta inte visar några känslor alls. Han verkar helt oberörd. Och de anhöriga, Kim Walls föräldrar och bror, försökte möta hans blick idag flera gånger men lyckades inte. Peter Madsen tittade hela tiden ner i sina papper eller i bordet. Det är ju rätt så intressant det här, tycker jag, att åklagaren yrkar på livstidsfängelse eller förvaring, alltså inlåsning på obestämd tid, medan då försvaret faktiskt vill att Peter Madsen frias helt från alla brottsmisstankar förutom brott mot grift och friden och vill att han bara döms till 6 månaders fängelse. Och i praktiken innebär det ju att faktiskt att han skulle kunna släppas på fri fot, för han har ju redan suttit häktad sen i 11 augusti. Så att de står väldigt långt ifrån varandra. Det var ju förfärligt att höra återigen idag när åklagaren då gav sin beskrivning om vad han tror att Kim Wall har behövt gå igenom innan hon fick dö. Och försvaret då, som menar att bevisningen räcker inte, att det är bara indicier som åklagaren håller på med, att bevisningen den håller inte på långa vägar och att det här var en olycka. Men det har varit en väldigt intensiv dag med oerhört få korta pauser. Men nu är det alltså slut och åklagaren gav upp sin replik på försvarets slutplädering just för att domen ska kunna komma på onsdag som planerat. Och nu faller den alltså klockan 1 här inne i Köpenhamns byrätt nu på onsdag. Therese, Peter Madsen fick ju möjlighet att uttala sig under den här rättegångsdagen. Det han sa, det var att han beklagar det som har hänt. Hur upplevde du det? Ja, han sa ju det med en rejält tonläge. Jag är så ki av det, sa han på danska. Jag är alltså så ledsen över det som hänt. Och inte ens då tittade han mot Kim Walls föräldrar, utan han sa det så att säga till rätten. Och det är klart att han säger det med tanke på att han vet ju nu att nu är det liksom att han kan bli dömd till livstidsfängelse eller förvaring. Förvaring är ju det straffan fruktar mest. Så det är klart att det ligger ju också i hans intresse att avsluta rättegången på det här sättet. Men det var de få orden han sa. Han kunde ju krävt att han ville prata mer, men det fanns inte tid till det idag. Och hans försvarsadvokat är bokad imorgon klockan 9:30 som rätten erbjöd att de kunde fortsätta imorgon. Men det kunde inte Bettina, och därför så blir det dum nu på onsdag klockan 1. Under försvarets plädering framhöll man ju också att den intensiva medierapporteringen kring det här fallet kan ha påverkat domarna. Vad var det man sa då? Ja, försvaret menar ju på att det här är ett fall som har fått en extrem mediebevakning, att rätten ska inte gå på sin magkänsla här och bli, precis som många av oss andra, berörda av det här som har rapporterats. Försvaret var också inne på att vittnena, de här 36 vittnena, eller inte alla men de flesta av dem, också har blivit påverkade av medias rapportering, och att man måste hålla sig strikt till bevisningen här och ingenting annat, att hon inte går på sina känslor. Men samtidigt är det ju också det som är anledningen till att, tror man i alla fall, att Peter Madsen faktiskt har valt bort en jury. Det är just för att inte man vill blanda in det här känslomässiga. Nu är det faktiskt en domare och 2 nämndemän, en kvinna i 30-årsåldern och en man i runt 40-årsåldern som faktiskt ska ta ställning till det här. Men det var ju helt klart budskap från försvaret att låt inte känslorna ta över här. Det är förfärligt att Kim Wall har dött, men hon har inte dött på det sättet som åklagare Jakob Busch-Jepsen påstår. Utan det här har varit en tragisk olycka enligt försvaret. Therese,